Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på ett samtal om Sverige och omvärlden. Jag har hört om nordiskt samarbete. Vad är det? De nordiska länderna samarbetar på många sätt. Nordiska rådet är ett parlament för länderna. Där träffas politiker från Sverige, Norge, Danmark, Finland och Island. Vad pratar de om? Frågor som är viktiga för Norden. Det finns också Nordiska ministerrådet. Där träffas ministrar från länderna. De samarbetar om kultur, utbildning och miljö. Nu vill jag förstå EU bättre. EU startade efter andra världskriget. Målet var fred i Europa. Tanken var att handel minskar risken för krig. När gick Sverige med i EU? År 1995. Det var efter en folkomröstning. Sverige har inte euro som valuta. Vi har fortfarande kronor. Vad samarbetar EU om? Jordbruk, ekonomi, miljö och handel. Och migration. Jag har hört talas om 4 friheter. Just det. Den första är fri rörlighet för varor. Den andra är fri rörlighet för tjänster. Den tredje är fri rörlighet för människor. Vad betyder det? Man kan flytta, studera och arbeta i andra EU-länder. Den fjärde är fri rörlighet för kapital. Man kan investera pengar fritt. Vad är Europarådet? Det är inte samma sak som EU. Det bildades år 1949. Det skyddar mänskliga rättigheter i Europa. Europarådet har en domstol. Den heter Europadomstolen. Vad gör domstolen? Den prövar fall om mänskliga rättigheter. En person kan anmäla sitt eget land. Nu vill jag prata om FN. FN står för Förenta nationerna. FN grundades år 1946. Målet var att förhindra nya krig. Vad gör FN idag? FN arbetar för fred och säkerhet. FN arbetar för mänskliga rättigheter. Nästan alla länder i världen är medlemmar. FN har ett säkerhetsråd. Säkerhetsrådet kan besluta om fredsbevarande insatser. Jag vet att Sverige ger bistånd. Vad är SIDA? SIDA är Sveriges biståndsmyndighet. SIDA står för Styrelsen för internationellt utvecklingssamarbete. SIDA ger pengar till projekt i fattiga länder. Målet är att minska fattigdom. Sverige ger 1% av sin inkomst till bistånd. Sverige har haft fred länge. När var senaste kriget? I början av 1800-talet. Det var krig mot Ryssland. Sverige förlorade Finland i det kriget. Finland hade varit en del av Sverige i 600 år. Kriget varade från 1808 till 1809. Efter det har Sverige inte varit i krig. Nej. Var inte Sverige och Norge i en union? Jo. Norge tvingades in i unionen efter Napoleonkrigen. Men år 1905 blev Norge självständigt. Det skedde fredligt. Vad var kalla kriget? En lång konflikt efter andra världskriget. 2 sidor stod mot varandra. Väst med USA och NATO. Öst med Sovjet och Warszawapakten. Vad gjorde Sverige? Sverige var neutralt. Vi stod utanför blocken. År 1991 föll Sovjet. Kalla kriget var slut. Vad hände med Sveriges säkerhetspolitik på senare år? Ryssland angrep Ukraina år 2022. Det förändrade allt. Sverige och Finland ansökte om NATO-medlemskap. När blev Sverige medlem? År 2024. Det var ett historiskt beslut. Sverige hade varit neutralt i över 200 år. Vad är totalförsvarsplikt?
Alla i Sverige mellan 16 och 70 år har total försvarsplikt. Det betyder att alla ska bidra om det blir krig. Det gäller alla som bor i Sverige, även personer som inte är svenska medborgare. Hur är det militära försvaret uppbyggt? 3 delar. Armén på marken, marinen vid kusten och till havs, flygvapnet i luften. Alla medborgare kan kallas till värnplikt. Vem gäller värnplikten för? Män och kvinnor från 18 års ålder. Alla unga måste genomföra en mönstring. Man testar fysisk och psykisk hälsa. De som klarar testerna kan bli soldater. Vad är det civila försvaret? Det skyddar samhället och befolkningen. Skolan ska fungera under kris och krig. Arbetsplatser ska fortsätta sitt arbete. Sjukvården ska kunna ta emot skadade. Mat och medicin måste finnas. Kommuner och regioner planerar för detta. Kan du sammanfatta allt detta? De nordiska länderna samarbetar i Nordiska rådet. EU är ett samarbete för fred och handel. Sverige gick med i EU år 1995. De 4 friheterna är grunden för EU. Europarådet skyddar mänskliga rättigheter. FN arbetar för fred och mänskliga rättigheter. Sida är Sveriges biståndsmyndighet. Sverige har haft fred sedan 1800-talets början. Norge blev självständigt år 1905. Under kalla kriget var Sverige neutralt. Kalla kriget slutade år 1991. Rysslands angrepp på Ukraina förändrade läget. Sverige blev NATO-medlem år 2024. Totalförsvarsplikt gäller alla mellan 16 och 70 år. Värnplikten gäller män och kvinnor från 18 år. Det civila försvaret skyddar befolkningen. Det var mycket information. Men nu har du en bra överblick. Det här var ett samtal om Sverige och omvärlden. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.